Ja, men vi kör väl igång. Tack så mycket och välkomna till TV Tillberga, ett nytt avsnitt den här vecka. Och det är sista egentligen avsnittet innan julmarknaden. Och nu tycker jag att jag ser glad ut, att jag ser lite mer upplyft, att det är lite skarpare bild än normalt. Så vet jag varför. Stefan är tillbaks! Ja, här är jag! Hej Stefan! Hej, hej! Så kul att se dig! Ja, detsamma, detsamma! Ja, det är kul att vara tillbaks! Gratulerar till faderskapet och ja, alltihopa! Tack. Nu känns det lite tryggare. Ni som har varit med några veckor när man har varit ensam i studion ser att men nu är vi tillbaks! Och det är TV Tillberga, veckan innan julmarknaden. Vad har hänt då? Jo, vi har ju haft den här föreläsningen med Farbror Grön. Det var ju jättekul. Och det var bra med folk där. Ungefär 40 personer som var där och tittade på när Johannes Wetterbäck pratade om hur man odlar. Tips! Jag smakade en chili som gjorde att jag domnade bort i halva ansiktet. Ska du odla sån? Jag tänkte prova det. Ja, faktiskt. Ja. Ska ha i müslin, tänkte jag. Då vaknar man på morgonen. Ja, så bad jag mig. Oj, vad förvånad du blir. Ja. Nej då, det var jättebra. Och det var så att man var faktiskt taggad. Det här med odlingsboxar, odla tomater, gurkor. Gräsklipp är kanon att ha i odlingslådorna. Så. Ja, det var väldigt bra. Så det var jättekul. Och det var som sagt, det var mycket folk där, 40 personer. Det var Lider som var med och organiserade och bjöd in alla. Det var gratis, så det var jättekul. Annars, vad som har hänt? Söndagsdans var det i söndags. Det var Enköpings blåsorkester som körde ner i Bergstanssalen. Ett bra initiativ. Vi var där och skötte fiket och det var 35 personer där. Och det var även förstås Spelmans Gille som var där och spelade i pausen. Jättetrevligt var det. Vi får se om det blir någonting mer. De testade och körde det på en söndagsdans. Hoppas det blir mer av den varan. Sen ska jag väl säga då också att julmarknaden, Stefan. Ja, nu är det närmar sig. Ja, det gör ju det. Nu är det lite grann i alla fall snö där ute. Och det är alltså lördagen den 25 november. Och ni har väl naturligtvis bokat in det här. Och det är ju i centrala Tillberga, i och runt Medborgarhuset. Vi har sagt det flera gånger vad det är som ska hända. Knallar där nere. Knallar i stora foajén. Konstnärer nere i nedre foajén. Det kommer vara Hannes Lyckholm, han som har skrivit boken Rödhake dödstyst, kommer att ha lite signering där uppe då. Och ja, det kommer att vara pysselverkstad i öppna förskolan. Rallarosen har gröt och skinkmacka. Det blir ungefär som vanligt, tycker jag. Och sen framförallt så ska ni ju inte missa 16:45 så är det ju dags för gycklargruppen Trix. Då kommer de hit. Sen blir det det traditionella, och det vill jag verkligen nu punktera. Det har inte stått så mycket, det står med på affischen, men det är ju det här fina julspelet som Tillberga församling bjuder på varje år, och där kommer man att kunna åka buss. 17:35 går en buss från gamla matöppet, om man inte vill gå i fackeltåget som jag tycker man ska samlas för också. 17:30 delar jag och Pio ut facklorna, så traskar vi bort. Ja, inte jag och Pio kanske följer med, vi ska väl städa undan, men de andra kommer att gå bort. Och jag är lite ledsen, jag har missat det där varje år, men det är fullt hus i Hubbo kyrka, va? Och det här får man inte missa. Det blir då alltså Hubbo församling bjuder på julspel. Något som jag tycker låter väldigt spännande, det är den här spontankören. Vad handlar det om? Bra att du tar upp det, Stefan. Det är nämligen så att vi försöker ett nytt koncept i år. Det är Erika Sivertsen från Tillberga församling som är kantorlär, och hon kommer att arrangera spontan julsång klockan 2. Och det är samling 13:45 för alla barn som känner sig hugade att sjunga med. Där finns det texter. Men Stefan, vi har ju med en liten affisch där det står vilka låtar. Och den kommer ungefär någonstans här, tror jag. Ja, det är ju tur det. Att, annars så sjunger man ju precis vad man vill. Ja, och då kanske inte grannen inte har sjunga precis samma sak. Nej. Och då blir det ett sammelsurium av körsång. Det blir väldigt spontan julkör. Men i år så provar vi det här konceptet. Vi bestämmer ett antal låtar. De står ju på affischen som ni såg alldeles nyss, tror jag. Sen kommer Erika att hjälpa till där. Så missa inte det här nu. Alla barn som vill vara med och sjunga. 13:45 samling vid scen nere i B-salen. Så blir det en ny grej. Sen har vi pratat om det här nu också nu. Inför julmarknaden. Pepparkakshusutställningen. Jag har inte varit nere och tittat, men det är alltså nu mellan 15-24 som man kan lämna in det här. På biblioteket så lovar vi att vi tar och filmar allting och får med det på TV Tillberga och i Tillbergabladet så kommer vi visa upp det här. Och det kommer även att bli en utlottning bland de här bidragarna. Det är ingen tävling på det sättet, utan det blir utlottning bland de här bidragen. Jag har inte varit nere och tittat, så jag ska ta och smida förbi Stefan så får vi filma dem där. Mm. Men det blir alltså då utlottning där den 25. På julmarknaden. Det har ni inte glömt att det är då.
det var väl egentligen det som vi ville liksom basera vårt avsnitt på den här veckan. Att påminna nu och se till att det här blir ett välbesökt julmarknad. Bra väder tror jag funkar. Det ser ut som att det ska bli det. Lions kommer att finnas på plats för välgörenhet. Klappar, korvförsäljning. Det kommer bli det vanliga, godis. Jag tror ingen kommer bli besviken. Det bränner mandlar, som sagt. Och kom förbi med på pysselverkstaden. Det är bara att droppa in. Jag tycker vi nöjer oss där, Stefan. Är det någonting mer som du vill hälsa publiken? Ja, jag tycker det är kul att vara tillbaka här i etern och bidra med lite samhällsinformation med hjälp av Anders Flodströms väna stämma. Tack så mycket, Stefan. Ja. Alltid kul att ha det här. Vi försöker också se framåt och vi hörs efter julmarknaden. Så ska vi hitta på något bus tillsammans. Tack så mycket. Hej då.